Behold your first test. Hej och välkomna tillbaka till King's Quest 2 Romancing the Stones. Jag heter Helbo och vi har tagit oss tillbaka till där testen The mist börjar. around you clears, and you find yourself in a familiar place. This is Daventry, and furthermore, you are a child again. Yes. A slight dizziness overwhelms you for an instant, but Ja, look, vi känner till det mesta här. Ska vi bara se vad vi tänkte att vi skulle resonera den här gången istället. Frågan är om vi ska köra på helt ärligt och säga att det var vi, eller om vi ska ställa upp för vår kompis. Det är frågan. Känns eventuellt som att vänskapen här är viktigare än någonting. Yes? Yes? Is that how you address your liege? No, your Majesty, King Edward, sir. I'm his sire. Which of you two boys threw that ball? The one that just happened to land on my head? Ja, det är frågan. Jag ska faktiskt spara här också så vi har det gjort. Vi kan spara den som first test. Så, ja. Ska vi se, vi ska snacka med honom. Partners in crime. We both did it, your Majesty. We're both at fault and deserve the same punishment. you cast a quick glance at your friend, who just nods sullenly and avoids your gaze. I see. Well, I do not punish for such trivial occurrences, particularly unintended ones. However, I will see you play your game elsewhere. Away from here. Yes, sire. Det kändes nu som det kunde vara ett ganska bra alternativ, va? Behold your second Kändes inte lika test. dåligt som första omgången när jag valde här. You feel yourself growing older, more so than before the tests began. Again, dizziness overcome. This includes to make things. Jag kommer faktiskt att skippa igenom all dialog här för vi vet ungefär vad andemeningen är här. Landet ligger i spillror och The Father kommer att dyka upp här och han vill ha min krona. Vilket jag nog inte är så sugen på att ge honom denna gången. Charming view. No, You. calling them A pox on. my name. Then say you. Now, You did. not it's very well. You cannot. Is that It isn't. if you need? Are you If you before? You're so many more. Väldigt mycket dialog. Och sen har jag något mer att The titta på. shrouded figure standing before you is the man responsible for all of Daventry's present troubles. It's you, Graham. It's me. Now ripped to shreds, this once proud banner. In happier times, you've enjoyed standing here to gaze in adoration at your kingdom below. These days, however, this retreat often finds you glancing hopelessly for some sign that your blighted land might be healed. Ja, nej, vi får väl bita i det sura äpplet och snacka med honom. Unconditional acceptance, nej. Sist tror jag nu provisional acceptance, jag tror inte den var rätt heller. Severing the lifeline, pride cometh before all else, file an act of defiance. Det är ingen som låter jättebra här, det skulle i så fall vara denna. Eller severing the lifeline. Nej, jag tror vi kör final act här. You shall never have the crown, and I shall make sure it will never be of any use to you. I would rather die than to risk it falling into your hands. Wow. Such a foolish sacrifice. I suppose he thought of it as noble. It is a good thing you cannot actually die during these tests. Quite convenient, really. Ja. Jag är inte 100% att det var rätt beslut. Vi får se om det var det. Test. Och den sista tror jag att vi skulle göra honom till Once en again, knight. as before, Ganska säker på det. How do you feel? I am deeply honored, sire. All right. Now, how do you really Jag tror inte klicka mig förbi dessa. Scared out of my wit, sire. You smile. You know what they've been saying about my decision, that is. The people question my... You do not, Of course. and there Okay, is the nu gick det. matter of you not Jävlar vad de är being well twitchiga i sin gång. versed. That does not sit comfortably with some of the nobles.
The qualities of truth, light, and order can shine from even the most impoverished of souls. Nobility is defined through one's actions, not one's lineage, Your Majesty. Nej, jag håller med honom till 100%. Så att jag tror vi ska göra honom till a knight. Jävlar vad de är twitchiga emellanåt. Kan inte minnas att de var det sist också, men det var de kanske. Men det är bara ibland. Bara ibland. Nighttime. Kneel. Your sword. By virtue of your bravery, loyalty, and good conscience, I have chosen you to be my first knight. Thus you are my successor and heir to this throne. Så jag undrar om det kanske är något mystiskt med det här, att han kanske inte är god eller något sånt. Även om han verkar vara en god person så är det kanske han som är the father in the disguise kanske. Arise, Sir Connor of Daventry. Undrar om det är något så lurt. Vi får se om jag klarar det här eller inte. In an instant, you find yourself standing before the cloud spirit once more. You also notice that it is starting to get dark. You have demonstrated some understanding of compassion, honor, and loyalty. These attributes transcend the mind and speak of the soul within you. Growth continues unabated throughout the lives of all living things. While you still have much to learn, you will continue to grow in all ways. You are judged worthy of the heir and growth gem. Yes. Härligt. Jag vet inte riktigt om jag gjorde 100% rätt eller om jag skulle kunna ha gjort det bättre kanske. Men vi klarade det. Vi skulle i alla fall. Growth gem. As you feel the knowledge of the last test fade from your mind, the cloud beneath your feet begins to evaporate. You'd better get out of here quickly, Graham. Oj då. Kom igen. Trilla inte igenom. Vi hann. Låt oss flyga med herr Pegasus. Han heter nog något annat i och för sig. Jag kommer inte ihåg vad han heter. Finally, your flight comes to an end. You hope that it will be quite a while before you take to the air again. Ja, nu är nu kyrkan öppen också skulle jag tro. On the ground would be fine. Så smarta de är. Kommer han bara flyga iväg igen eller ska vi prata lite med honom? Take this sugar cube. It will protect against the poisonous growth of this land. Fare thee well. Fint att hästen gav mig en sockerbit. Det brukar vara tvärtom. Och än en gång måste jag säga att jag tycker det är helt... You notice you have lost a few things during your descent. Mostly all that paper you were carrying. You are not concerned, though, as long as you don't get into trouble for littering. As dusk sets in and the pallid moon rises above the darkened horizon, you recall the door of destiny's words regarding the third gem, through swampy mire, in lone dark castle. Then you remember the great Neptune's disquiet reluctance to speak of Kolyma's lord. You sense a growing unease that this final gem may not be the easiest to acquire. Fint att man hörde kyrkklockan ringa där också. Och det var mörkare och mörkare känns det som. Det var inte så mörkt när vi landade precis tror jag. Snyggt. Det jag skulle säga är att än en gång tycker jag det är helt fantastiskt att de använder tiden på dygnet som ett moment i spelet. Det är kanske inte helt ovanligt men jag tycker det är väldigt snyggt gjort här på något sätt. It is a slightly luminescent green stone about the size of your palm. It looks like a normal sugar cube. It does have a bit of sparkle, though. Jag undrar om vi kan... You feel a sustaining energy radiating from it. Om vi ska ta den om vi blir förgiftad någon gång. Det borde väl vara så. It feels grainy. Ja, när vi ska till kyrkan nu, det är jag ganska övertygad om. Äntligen har vi nattetid eller eftermiddag eller kväll. Yay! The church bell is tolling.
It is. Finding the door unlocked and unbarred, you enter the church. Äntligen får vi gå in här. Jag måste säga att världen där ute blev lite mer kuslig i och med nattetiden. The Church of Kolyma is where its citizens come to pray, confess their sins, and offer a penance, usually in the form of a coin. Undrar om vi måste göra det. The collection box caters to those with money or valuables to show their support for the church. Känns som att vi nog måste visa vår support för kyrkan. You notice a Bible on the end of a pew. Jag tror inte vi ska försöka stjäla den än. Candles burn solemnly in the dead of night. Den här ser inte så kyrklig ut, den här. A hideous statue of a grinning fiend forms an archway leading to the church's outdoor cemetery. All right. The symbol of the faith is displayed prominently in the church. The monk is dressed in a simple ankle-length robe. A belt of thick leather is tied around his ample waist. He wears worn sandals. Känns som väldigt mycket beskrivning på hans utseende, undrar om det är viktigt. The monk is in deep prayer and does not respond to your words. Okay. You look over the Bible, which appears to be many decades old. You open it and find that an otherwise blank page at the front has been written on. It is dated over 20 years ago. To all those who have heard the word, we are the chosen few, blessed by the spirits of the wild, destined for greatness, concealed by the cloth. There is but one challenge we must overcome before our future can be set in stone. The simple people of Kolyma cling still to the memory of the former ruler. Even now, years after his fate's dark turn, they retain their hope that he will not forsake them. As long as this is so, our goal cannot be attained. So, my brothers, it is our duty to set free, our duty to see the land cleansed of its blight. Do not fear our enemy. Our faith, purpose and power will guide us to the future we were promised. A path has been found to him. You return the Bible to where you found it. You also notice that a page from the Bible has fallen onto the floor. Okej, men jag hann faktiskt inte läsa klart You Bibeln. look over the A path has been found to him, O brothers. Let him hear the warning holds. The cloth will be lifted for all time, and our songs will echo to the end of him, his influence and his family. Our time is at hand. Loch woof. Någonting. You return the Bible to where you found it. Kan vi plocka upp papiret där också? Yes. You pick up the fallen page and read it. The words appear to have been written recently. Shine, why early, newborn sun, when sadly we'd nearly won. What? Och texten innan som stod i Bibeln kändes bara lite grann som det vi hört att kyrka och stat typ går emot varandra. Munkarna verkar tycka att folket hänger kvar vid den sedan länge döda kungen. Vilket de verkar göra rätt. Det känns som att han kommer att återuppstå på något sätt. Eller att han finns kvar i spirit i alla fall. Och munkarna vill typ vidare och ser bara Gud som sin frälsare och sånt. Jag vet inte riktigt någonting åt det hållet. You read the Bible page again. Shine, why early, newborn sun, when sadly we'd nearly won. Det säger mig ingenting. The paper is of good quality. Okay. Shine early sun, why någonting. Ja. Det var lite kusligt. This is the church cemetery. Given how many souls have been laid to rest over the many years, you imagine this place has seen its share of sorrow. Lester Williamson, 1300 to 1345. Here lies a man who feared all bugs, too scared to even lift his rugs. For if he had, he would have found insects that make little sound, with bites so deadly for their size that surely did cause his demise.
Ja, tveksamt, men kanske. Rarlop Neven, 985 to 1015. The jester joked his life away until a quip he made one day insulted was a baron's son who had this poor old jester hung. Det lät lite allvarligare förstås. Någon som hade skämtat på fel vis och blev hängd för det. Rebecca Twintle, 1250 to 1273. In that usual daring way of hers, she threw caution to the wind. Late one eve she risked a venture and went out to sea with him. Totally in love she was, so filled with careless whim that when he threw her overboard, she never thought to swim. Ganska märkliga dödsscenarion här. Goulash Thompson, 1370 to 1441. Never in all his living years had he ever seen such sights. For hours did he stare at them, those beautiful, dazzling lights. So happy was he that he had been able to live to see this night, but down a cliff he blindly fell, for the lights had been too bright. Okej, det verkar som han gick och tittade på stjärnorna och föll ner för en klippa eller något sånt. Ja, jag förmodar att vi inte kan göra någonting med gravarna, Show some va? respect for the deceased, Graham. Precis. It is likely that only the most devout believers have been buried in there. Känns inte som det är så mycket att göra. Det kan eventuellt vara någonting jag missar, men... You've never been terribly fond of gargoyles, and this one isn't likely to sway your opinion. Nej, det låter väl ganska troligt. Vi ska gå in här. You have about as much an inkling to enter the crypt as a fish has to walk. Okej. This is the church cemetery. You don't think random poking around will help you here. Nej, kanske inte. Men vad fasiken ska Show jag göra some här? respect. Ja. You have about as much an... Show... Här var ju ingenting att göra i så fall. All things considered, you'd rather keep your voice down. The thought of the living dead, moaning a response back at you, sends shivers down your spine. Consequently, you decide to remain silent. Ja, det är kanske lika bra. This is the church cemetery. Här var ju You don't think absolut ingenting att göra ute. You don't think random... Har vi någonting vi kan använda så? Jag tänkte en spade om vi ska gräva upp någonting, men nej, det låter väl inte rimligt. Är det någonting som är enchantat som vi kan disenchanta? Nej, inte vad vi vet. Ja, jag tror nog jag skulle behöva savea i vår main save. Nähä, och vi kan vi gå höger eller vänster förresten? Ingenting dit. Och ingenting dit. Nej, här var ju ingenting. Undrar vad munken har slutat be nu kanske. It would not be prudent to touch a man. Ja, det var inte meningen. The monk is in deep prayer. Nähä. You find it odd that the windows have been boarded up from the outside. The church must be very dark, even in broad daylight. Jag vill ju inte stjäla saker härifrån, men This låt oss collection testa. box is for money and valuables. Its contents are to be removed only by the monks. Kan vi skänka någonting till den? You deposit a treasure into the collection box. The monk stirs, stands, and turns to face you. Okej, ja. Kände väl nästan att det var någonting med den. Father, I go now to a place of darkness. While I am stout of heart, the path laid down before me is unclear. I seek only the knowledge that my passage be illuminated by heavenly favor, and a prayer that I may make it through. The monk gives you a reassuring smile and pats you on the shoulder. He then lifts a silver cross from around his neck and places it in your hands. Thank you. You are welcome, my child. You can talk? Of course. I thought monks were forbidden from speaking.
Not all churches follow the same rules, and this church is quite unique. Really? How so? The monk just smiles placidly at you. Han hade ganska soothing voice, den här munken. About this crucifix. I believe you will find the cross to be of immense value. It has come to us at a huge price. It was expensive? I mean that it has cost us more than any value to be in possession of it. Mhm. If I may ask, why is it that you only open the church at dusk? We find the late hours more favorable. But surely then you would not have many in your congregation. Yes, that is true. Han verkar lite mysko då, den här munken, men förmodligen inte. What do you know of the Count? Only that he is a heathen, a blasphemer. You serve God well by going there, my child. Bless you. The monk smiles at you, turns back to the altar, kneels, and resumes his prayers. Okej. Ja, har vi vad vi behöver nu? Ska titta på det här krucifixet också. It is a shiny silver cross dangling from a silver chain. You place the silver cross and chain around your neck and wear it as a necklace. Okej, det trodde jag var tvungen att ta ut det här och sätta, men det verkar som vi har det på oss nu. Vad det gör vet vi inte riktigt än. Se om någonting har förändrats här ute nu. You have about as much an Jag fattar inte varför vi ska show ut här. some respect. Show some. You don't. Nej, jag vet. Vi kan inte gå uppåt heller väl? Nej, jag tror att vi ska in här sen. Jag kan tänka mig att kungen kanske ligger här eller något sånt. Fast låg inte han vid något slott? Ja, det måste ju vara någonting att göra på den bilden, men det verkar absolut inte som jag kan göra någonting nu. Så jag tror vi får be oss in i swampet. Det är nog det enda alternativet vi har nu. Så vi hoppas att... jävlar, det var ett par ögon där. Trees seemingly form a wall here, barring. Jag undrar om det är lite nya... Vänta, kan vi gå åt detta hållet nu förresten? Nej, det var fortfarande blockerat. Där är ögonen igen. Creepy. Jag undrar om det är lite nya fiender som dyker upp... Without warning, a pair of wolves dart out of the dark forest and dash towards you. Men, Graham, varför rör han sig inte? Okej. For a minute there, you thought those wolves were going to attack. Curious as to why they didn't, you decide to follow them. Okej. You see the monk standing alone outside the church. Then you notice the two wolves approaching him. You are about to yell a warning to the monk, but the words die in your throat as the man steps forward and pats the wolves' heads. No, my brothers, we must not hurt him. Not yet. He will go to the heathen's abode. He will do what needs to be done. What if he does not? Then, my brothers, we will complete the task before us, the one we began many Years ago. Okej. Är han en varulv eller? You quickly move away from the church, your heart racing faster with every step. You have a good idea now what will happen once the moon comes out in full, and you do not want to be anywhere near here when it does. One thing's for sure, you're not getting married in that church. Nej, troligtvis inte. Fan vad udda, verkar som de var varulvar, men typ nästan blandat med vampyrer. I och med att de inte kunde ha öppet på dagtid känns det som, men det kanske gäller för varulvar också i och för sig. Jaha. Jag tror jag ber mig till staden också och se om någonting har förändrats där, även om jag tror vi ska in i swampet.
Eller träsket som vi skulle kunna välja att kalla det. Och jag hade nog lite rätt ändå att den här munken var lite märklig eller speciell. Och det var den absolut. Sen om man är under eller inte, det vet jag inte riktigt. Kan vi väl låta vara osagt. Tror inte det här är något nytt att göra än så länge. Oj, där är stängt. The gates to town have been shut for the night. Okay. It is likely that this haystack was piled here by farmers. The haystack, or rather whoever or whatever is inside it, is no longer responsible. Nej. Nej, då känns det nu lite begränsat vad det är vi kan göra här. Det är väl inte helt linjärt än ändå, tror jag. Kom igen, Graham. Han går rätt sakta. Och jag trodde först att det var krucifixet. Gillar inte de ögonen alls. Ska vi se om det här trädet där det är någon som bor i kanske är någon hemma nu. You rap on the treehouse door and wait a moment, but get no response. Nej. Vi har fortfarande vår youth potion kvar också. Någonting här enchantat. That is not enchanted. That is not in... Nej, troligtvis inte. Jag undrar om vi någonsin kommer ta oss in där. Det känns som att vi... You hear the sound of a child sobbing nearby. What? Jag tror jag vill savea en grej till här. Kan inte riktigt höra varifrån det kommer. Och där är hon ju, As you Gollum. approach, you recognize the child. It is Possum, the little girl you helped earlier today. Why are you crying? Har din farmor dött? Are you all right? What happened? I went into town to buy some chicken soup for my grandma. I always try to reach home before dark, but this eve I lost my way and was attacked. Attacked? A wolf attacked you? No, not by a wolf, a dwarf. For a moment, you're not sure that you heard correctly. A dwarf, did you say? Uh-huh. He jumped out at me, took my food, and then ran away. Listen, I'm going to try to find this dwarf that you say stole your food. You get back to your grandma, understand? Possum nods, says a soft thank you, and heads back home. Okej, verkar som vi ska hjälpa henne lite mer. Men frågan är om jag kan hantera dvärgen på något sätt. Han har ju typ bara varit... ja, vi har inte kunnat göra någonting med dem innan, tror jag. Jag minns inte exakt var det är han har dykt upp någonstans heller. Det har nog varit lite blandat, har det inte det? Men vi kan väl hålla utkik efter honom i alla fall. Och nu är vi på väg bort mot hennes hus här, vilket inte är någon större vits med egentligen. Men ja, det är också på väg till vårt swamp. Så att, jag vill bara gå igenom lite olika bilder här och se om det är någonting som har förändrats under en nattetid. Det är så lugn och harmonisk miljö nu nästan, tycker jag. När det är natt och det känns tystare än vad det var på dagtid. Se om det är... Kan gå in här nu kanske. Wow! Det trodde jag fan mig inte. Come in, please. Possum told me to expect you. All right. A beautiful vase is filled with pretty flowers. This is the home of Possum's grandma. It is comfortably furnished. Frilly curtains cover the windows, flowers are in the vases. The elderly woman is lying on a wooden bed in a cloud of pillows and coverlets. A beautiful vase.
The little girl is fast asleep. Jag såg en låda, jag trodde bara det var ett klädesplagg. A humble fire flickers in the small fireplace. It is a portrait of a young man. He looks somewhat familiar. Okej, vem skulle det kunna vara? A young man som... The painting on the wall looks like an artist's depiction of the Kolyma landscape. You wonder who painted this. Grandma looks pale and weak. She must be ailing. She's dressed in a warm flannel nightgown. White curls peek out from her flannel nightcap. Ja, nej, vi får väl bara prata lite med henne, tror jag. Grandma looks too weak to talk at length. Perhaps there's a way to make her feel better. En sockerbit. Eller youth potion. Ja, då, jag tror jag vill göra en save här innan jag gör någonting. Vi kan köra den i save night. Yes. Så ska vi prova med sockerbiten först. The elderly lady is not interested in that. Nähä, det var hon inte. Är hon intresserad av att bli yngre? The elderly lady is not interested in that. Okej. Nähä, där sprang mina teorier åt helsike direkt ju. Är hon kanske enchantad? Troligtvis inte. The elderly lady is not interested in that. Jag undrar för jag har någonting jag kan använda här. Vad var nu detta för någonting? This odd circular device intrigues you. It depicts several different symbols around its outer rim. The sun, a mountain range, a drop of water, and a cloud. Säger man inte allt för mycket faktiskt. Kanske ett halsband? The elderly lady. Ja, jag tror fan inte jag har någonting jag kan ge till henne. The elderly lady. Nej. Nej, vad skulle det annars kunna vara? Jag har provat allt. The elderly. Ja, jag tror faktiskt inte jag har det jag behöver igen. Jag tror hon vill ha mat kanske. Vill hon tillbaka sin staketbit? Nej, troligtvis inte. Watch it. Whatever she has might be catching. That would burn. What did you expect? Don't take the flowers. Such behavior is generally considered to be rude. Okej då. A rearrange. There's no time for sitting. Nej. Ja, jag tror faktiskt inte jag kan göra någonting här så inte vi kan öppna denna. A chest of drawers sits by the bed. Hon har kanske någonting där i som hon It's vill not använda. polite to search through other people's drawers. You should. Nähä. You aren't a thief. Nej, det gjorde oss inte så mycket klokare. Jag var glad att vi kunde gå in där, men vi kunde fanta mig inte göra någonting där. Eller så kunde vi göra någonting, kanske bara jag som missar något. Men alla logiska saker jag skulle kunna använda mig av kändes som att provade jag. Nej, jag tror nästan vi får bege oss in i swampet då. Kanske gå förbi här och se om någonting har förändrats. Kör en liten save här innan också. Nej, okej. Den var fortfarande aktiv. You saw black glow. You did not. Så låt oss inte göra. Här är swampet uppe så att det är väl dags att bege oss in där. Se för att krucifixet hjälper oss med något sätt då. Det var ett tag sedan jag var här så jag minns inte ens hur det var vi har gått här tidigare. Kom igen. Så. Och jag tror jag har det på mig, visst har jag det? It is a shiny silver cross. You remove the cross from around your neck. Okej. You place the silver cross and... Okej, vi har det på oss. Bra. Jag för mig att vi inte skulle gå ner i vattnet här. Eller i träsket rättare sagt. Jag för mig det var lite halvgiftigt. Jag kunde gå där också. Och sen...
höger? Frågetecken. Kanske. Kommer vi tillbaka till samma bild nu eller? Jag vet fan inte. What? You feel the poisonous waters seeping into your skin. Its potency takes effect immediately, and you perish within seconds. Okej. Skulle jag ha tagit sockerbiten innan kanske? Jag vet inte fan. Jag vet inte, och krucifixet hjälper mig någonting här. Kanske. Okej, men gå dit då. Blir jag förgiftad bara gå omkring i träsket eller blir jag förgiftad för jag gick ner i en liten pöl? Jag vet inte riktigt. Jag tror jag skulle se vad det innan jag gick in här precis. Okej, låt oss gå höger här då. Det gjorde den ju innan också förstås. Nej. Kommer tillbaka till samma ställe i alla fall. Jag kom tillbaka till samma bild, ja. Och här har vi en vattenkant. Låt oss inte gå dit där. Nej, för vi får se nu ifall jag dör igen bara av att jag är i swampet. För så får jag nu käka sockerbiten nästa gång jag går in här direkt. Men jag tror förstås att jag gick ner i en pöl. Shit. Skulle inte munkarna hjälpa oss att göra någonting? Om vi läser den lappen här igen, hjälper oss någonting? You read the Bible page again. Shine why early, newborn sun, when sadly we'd nearly won. You read the Bible page again. Shine why early, newborn sun, when sadly we'd nearly won. Jag tänkte att bokstäverna som var där, alla hade stor bokstav i början. Jag tänkte att man kombinerar de bokstäverna så kanske det var... Jo men vänta lite. You read the Bible page again. Shine why South, early, west, newborn sun, east, when north, sadly south, we'd nearly west. won. Oh my god. Det var fanta mig finurligt av mig, men jag måste nu fan skriva ner det här. Så ska vi bara se om jag kan hitta en penna. Där har vi en penna. Jag anar väl att det var någonting med den jäkeln. Så låt oss skriva ner det igen. Kan jag inte få titta på den längre? Jag står mig på att den försvinner av sig själv. South, west, east, north, south, west, south. You read the Bible page again. Shine why early, newborn sun, west, when north, sadly we'd nearly won. West. Okej, då tror jag faktiskt vi har lösningen där. Fan, jag trodde jag inte att jag hade det. Så kan vi gå ut från träsket igen. Jag tror nu fan jag får dö istället. Det är nog snabbare. Ja, låt oss gå ner i vattnet här bara. Yes. Jag är ledsen Graham, men... ja, fan det var... Jag kände att det var något udda med det. Och det var det också. Eller inte udda, det var ju ledtråden. Och men vi visste att munkarna hade nedskrivet någon genväg eller något sånt. Så, detta borde vara startbilden. Så då ska jag gå south. Vilket är söder. Sen ska jag gå west. Sen ska jag gå east. Sen ska jag gå north. Jag hoppas att riktningarna är... Alltså norr är uppåt och söder är neråt så att säga. Och väster är ditåt och öster är ditåt. Och south. Känns som att jag går fram och tillbaka. Jag vet fan om vi går tillsammans eller om detta är en hemlig väg bara. Jag hoppas det här är lösningen. Det borde vara det. Känns ju absolut som det borde vara det. South. West. Vad har vi sen? Sen har vi north. Och sen ska vi en till. Vi ska west på nästa. Ska vi se för vi kommer någonstans nu som är annorlunda. Jag hoppas verkligen det. Kom igen. Ja. Visst ser det här annorlunda ut.
This is a dreary, oppressive swamp. Everything here seems to be growing near foul-smelling water. Very little light manages to filter through the thick canopy-like leaves above. In the far distance, you can just make out what appears to be a castle. Yes, indeed. Hello. The castle looks cold and forbidding. Several sinister towers rise from it, like jagged rocks. Beyond that, it is difficult to see any details from here. You wonder if this place is still home to anyone, or anything. Ja, vem var det som bodde här nu? Det var i alla fall den som munkarna hatade. Kan det vara The Father som bor här? Eller är det bara någon annan? Jag vet inte riktigt. The shrouded ghoul looks very frightening. His hands are little more than claws, and his face is nearly completely hidden inside the hood of the shroud. He is standing in a small boat. Kan vi få lov att prata med honom? Jag vill egentligen inte göra det, men jag tror vi måste göra det. Boatman, I need passage. I said... I heard. Yeah. The ghoul's voice chills you to the bone. It speaks with a deep, resonating bitterness. You cannot make out a great deal of its face, but what you can see has the hairs on the back of your neck standing on end. In life, I would row this boat for the master. Long ago was my untimely death in these waters, but still I remember many things. Laughter, tears, joy, pain. Ja, han mindes ju lite av varje i alla fall. Och det verkar som han har drunknat här i och nu är han en boatman bara. Jag måste säga det är sjukt härlig stämning nu när det blev natt. Det blev lite mörkare och även i de här testsekvenserna när vi fick se den dystra framtiden. Jag gillar de här mörka partierna. Det har varit så upplyft miljö innan, höll jag på att säga, med stämning också. I vissa fall lite skämtsamt sådär. Så jag tycker det är en bra kombination av humor och lättsamhet och även det här lite dystra och nästan lite hemska. May I cross, Sir Boatman? You have come to raid the master's house. This I know, but care not about. You should be warned, though. The master is not what he once was. Never has this land known a kinder, more compassionate, and nobler ruler than he. But his fate has long since been decided. Down a dark path he now treads, and he feels naught for anyone, nor anything, save for one other. And even that is a rare trait for a Nosferatu. You freeze. Neither the Door of Destiny nor Neptune mention this count as being undead. Jag funderar på om den här Nosferatun som bor här, är det kanske Legenimor? Den forna kungen som dog, och är det kanske han som i sin tur är The Father också? Han har blivit ung, han har liksom köpt sig evigt liv eller blivit förtrollad eller något sånt, jag vet inte riktigt. Kan vara helt ute och cyklar där också kanske, men ja. If I may ask, Sir Boatman, how did the swamp come to be here? Is it natural? No, the ground you stand upon was once farming land and dwellings for the peasantry. How did it come to be like this? A score of years passed after the master died, and a great morass opened up, covering the surrounding land with slime
and poisoned water. Once rich and fertile, now it is no longer. The Count has caused this? It is believed so. For why else would his own castle be spared? Ah, thank you, Sir Boatman. Nu lät det som han sa att Counten hade dött. Men det har han kanske bara, han är levande död nu, så att ja, det är väl kanske samma sak egentligen. The boatman has nothing more to say. All right, får vi lov att åka med här bara. As you prepare to climb into the boatman extends his claw-like hand to you. Obviously, he no longer gives free rides. Tror vi vill göra en save här. Vad kan han tänkas vilja ha? Har jag någonting? Vill du ha en nål? Har vi använt det någonting? Nej, det har vi inte. The boatman does not consider that a form of payment. Är du säker? Jag tror det är en riktigt bra betalning. Ett halsband kanske? Det har vi ju använt vad vi ska, tror jag. The boatman. Hej. Den vill jag absolut inte ge bort. Det känns som att jag behöver vissa av grejerna här. Krucifixet kanske. Det vet jag inte ens varför jag... The boatman does... The boatman does... Hej. Lite ljus i din dystra tillvaro kanske. The boatman... Frågan är om jag har vad jag behöver. The boatman... Mitt svärd. How canst thou kill that which is already dead? Okej, jag fick en annan replik i alla fall. Har vi testat? Den borde han inte vilja ha. Okej, vi testar väl Youth Potion ändå. The boatman... Hej. The boatman... The boatman... Nähä, saknar jag vad jag behöver då? The boatman does not... The boatman... Ja, nu har jag provat allt som verkar rimligt ju. Har jag provat fiskenätet? The boatman... You have no reason to throw that into the foul-smelling water. Ja, jag tänkte kanske vi kunde fiskat upp hans kropp eller något sånt. Nähä? The boatman has... No way. As you prepare to climb into the boatman extends his claw-like hand to you. Obviously, he no longer gives free rides. Nej. Move the stick and the boat will float away. If that happens, there may be consequences even you care not to think about. Okej. Ja, jag har ju provat. Kan vi slå till dem med en hammare då? Boink! The boatman does not consider that. Nej, det förstår jag också. Ja, det är ju inget annat som verkar rimligt, även om jag har testat vissa saker som varit helt orimliga också. Vill du ha en bibelvers? The boatman... Nej. Jag tror fan inte jag har vad jag behöver ju. Oh my god. You feel the poisonous water seeping into your... Kan vi... Jag tror inte jag ska göra det, men... You have no reason to sever this rope, Graham. Nej. How canst thou kill... Brandishing your sword might make... Me. You consider following the ancient war tradition of falling on your sword to ensure that your death is honorable. Then you remember that you're not currently in a war. Ja. Nej, det här... jag tror jag får avsluta det avsnittet här, så får vi fundera på och eventuellt ta oss tillbaka i nästa avsnitt. För jag tror inte vi har vad som krävs för att muta eller betala The Boatman. Som ser väldigt mycket ut som The Grim Reaper.
Så nej, jag tror eventuellt vi får gå tillbaka och hjälpa Gollum hitta sin matkorg eller vad det var. Och sen kanske vi får någonting från det huset där eller sånt i nästa avsnitt. Men till nästa gång får ni ha det så bra, så ses vi då. Hej! was gone.